Efter förra veckans intervju om nedsmutsningen av naturen har hälsovårdsnämndens ordförande, assessor Hasse Assarsson, enträget begärt att åter få komma i rutan. Hej alla glada fans från förra gången. Nu ska ni få se att vi på hälsovårdsnämnden har kommit på en lösning på problemet vad man ska göra med all fisk. Man kan ju inte äta den, det kan man ju inte göra, men man kan göra en massa annat med fisk. Det har ju till exempel blivit över tonvis med lutfisk sen i julas, och så här kan man göra med den. Amerikanska ambassaden har köpt 1000 stycken. En pigg solskärm. Och man kan ha dem till danslektioner. Utgångsläge med fötterna ihop. Och så blir det 1, 2, 3 ihop. Och som ett vårdtecken giver jag dig denna lutfisk. Som bumerang. Men den sanne djurvännen släpper tillbaks fiskarna i deras rätta element.